Hej och välkomna ska det vara till en helt ny golfit här på vår kanal. Hej Figen! Hej på det vet inte! Hej på det, nu är det dags att vinna där. Nu har du vunnit 2 på raken. Ja, nu är det min tur. Fan också. Jag trodde det var lite... Det är lite kul det där. Det är lite kul, men jag var för lös. Läs vad heter den här banan då? Den heter Jonas... Röv! Jonas Röv, okej. Okay. Jonas lite... Woods. Fy fan vad dåligt det där var. Vad satt jag på 3? Ja, jag med. Det här känns inga problem. Vi kör en YOLO först. Det där kommer inte gå, Figgen. Hej. YOLO funkar inte. Du har sån jävla tur. Hette inte den här någon så här lugn och easy? Eller jo, det gjorde den. Den hette lugn och easy. Kan man köra en YOLO här också då, eller? Tror du det funkar? Det kunde ha gått in. Wow! Wow! Ditt lilla hål. Nej, jag träffar inte hålet dock. Stötta Tuppe! Ut! Vilken tur du har! Vilken tur du har alltså! Sån jävla tur har inte jag. Det är sinnes. 7-7. Lugnt och easy. Uh-oh. Nej, för lugnt och easy! Lugn och easy. Nana. Du är för lugn och easy. Nana. Det finns ju teoretiskt sett en chans sådär, tänker jag. Ah! Sådär som. Ja, det börjar bra. Ska Whippet gå och vinna detta? Nej, samma slag! Nu har ju du vunnit 2 matcher på raken, tror jag. Ja, jag har ju lite pressen på mig. Vad tycker du om mina vampyrtänder då? Öppa! Ja, de ser fina ut, så. Tack. Det ser mer ut som det ser mer ut som typ löständer. Jag måste bara fråga, vad är det du sysslar med just nu? Jag vet inte. Det där är alldeles för vekt. Mamma, jag kan inte stråka ut på den här. Det är ju jättekonstigt ifall... Sådär ja, grattis. Varför gjorde jag inte så från början? Det är för att du är Figgen. Sådär ja. Ja, 9 slag. Varsågod. Fy fan, vad illa. Ja, det är rätt. De enklaste banorna i världshistorien. Frågan om man ska lägga upp sig här. Jag lägger upp här. Och är då? Lugnt och easy. Fan att jag tappar så mycket där då. Ja, det var dumt. 12-19. 13-19 till och med. Men det var inte så bra, eller? Nej, det var inte så bra. Kan man göra en hole-in-one på den här? Det borde man kunna göra om man kör snett upp. Inte så snett. Ja. Kom igen då! Ball! Såg du vad jag såg? Nej! Jag försökte. Ja, den hoppar över. Den lille fisen. Jag försökte, men det gick inte. Ja. Det var ett litet hål emellan där. 4 där nere. En liten portal. En portal. En liten portal. Oh. Portal. Nej! Ja. Va? Fanns det en liten fuling där också? Ja, jag undrar om det har funnits fulingar på alla hål. Det är bara vi som inte har märkt dem. Fy fan. Och nu gäller det att hålla glosögonen upp och hålla på sig. Här ser det inte ut att finnas en fuling, säger jag. Jo, där är den. Vadå där är den? Nej, jag skojar bara. Jag vet inte. Åh gud, vad dåligt. Fy fan, vad dåligt. Boink. Doink. Easy. Gegen. Easy come, easy go. Ratitatitata. Njip, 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 njip. Du bara kör utan att kolla ifall det finns en fuling nu. Ja, nu glömde jag det faktiskt. Men ja, det kunde ha gått. Men whip it, för fan. Skärp dig. Hopp. Nej, hallå? Alltså, jag slog inte så löst! Jag fattar inte varför det är sån jäkla skillnad från slag till slag.
Alltså skärp dig spelet. Tur att du inte spelar slagverk. Figgen. Ja, det är jag. Skärp dig. Okej. Okay. YOLO. Kom du lite längre än mig? Gjorde jag faktiskt. Och hej. Så ifall det visar... Fanns ingen fuling här, nej. Okej. Okay. Ja då! Pop! Fy fan då! Ja, eagle. Det här kommer jag aldrig ta igen, bara för jag sabbade mig själv där. Mm. Du sabbade dig själv där faktiskt. Jag gjorde det faktiskt. Konstigt att det var två fulingar på raken och helt plötsligt så är det inte någon fuling. Nej, men sula! Du kan ju sätta den på ett här nu. Ja, men det tror du att jag gör, eller? Nej, det gjorde du inte. Nej. Men du kan. Ja, nu tappar jag ett slag till. Bara för jag tog i... Jag är för stark, vet du. Det är du. Jag har tränat fingrarna. Jaha då. Handleden. Du, men Figge, du kollar ju inte ens efter fuskhåle. Fuskhåle. Du bara kör nu. Ja, det är jag faktiskt. Jag är arg och upprörd. Det kanske inte hörs. Nej. Har. Där! Ah! Ah! Eller jag menar, vad synd. Så nära. Men ändå så långt bort då. Oh, här tror jag man kan göra en... vänta du, ska se om det finns fuskrackare här. Oh, nej, jag ser ingen fuskrackare. Nej! Satan i gata, perkule förbannade! Jag gör en gång. Lator kaffe! Hoppa! Boop! Äckelplats! Boop! Easy come, easy go, shalilalilala. Här tror du man kan slå rätt in i kanten där? Jag tror nästan det finns. Vi ska testa. Åh, ångest. Fan. Jag lägger upp mig lite. Klart du gör. Och hej. Nej! Illa. Svag i handleden. Jag fick par, Figgen. Jag fick par på tre slag. Jädra par av mig. Boink! Ett par strumpor i julklapp. Det blir bara mjuka paket för dig i år. Åh, tack gode gud, så slipper jag alla hårdingar. Alla hårdingar? Hopp. Perfekt. Ja, men jag gillar ju kallingar och sockar och sånt på julklapp. Tycker jag är trevligt faktiskt. Det är favorit på julbordet. Fan då! Boink! Choklad och dränkta kallingar. Det är favorit. Jag tycker ändå det var jättemärkligt att det var två luringar på två hål på raken, men nu är det inte ett enda. Nej, nu när vi börjar kolla efter det. Han gav upp med luringar. Hopp. Nej, men du! Oj, satfläsk. Ja, vad bra att du gör likadant. Fast ännu inte. Nej, men snuskummer. Snike. Stanna då! Oh, det var en liten buskant där. Ja, då hade du tur. Hoppa! Olga! Ner i hålet! Ah! Nej, stanna där då! Fan, du har ju vunnit det här ändå. Liksom. Du är så jävla taskig. Varför då? Du säger att du tycker inte om mig. Missunnsam. Boink! Du tog i ännu mer än vad jag gjorde. Yeah, boy! Oj! Hej, hej! Jag la upp mig. Hallå, så. Hallå, jag tycker fortfarande det är verkligen... Jag måste kolla här på V. Och det finns en liten rackare här någonstans. Om du strokar ut nu så har jag en chans. Nej, you never know. Det är sjukt ändå. Jag fattar inte det riktigt. Jag fattar inte det. Nej. Att han gör två stycken luringar på raken och så nu bara... Vet du vad? Det var för mycket för luringar. Nu får det inte bli något mer. På alla 18 hål blir det bara noll luringar kvar nu. Den här var långt bort. Här kanske det finns en luring. Nej, jag ser ingen luring. Jag kör. Oh. Hopp. Det där var jättevekt. Satan. Men det kanske jag tjänar på. Förmodligen. Oh, hej. Hopp. Hoppa gamnamstar. Och det här är sånt här jag inte gillar. Det här gillar inte jag. Vadå?
Fort! Lägg upp det då! Satan vad hårt! Åh herregud vad hårt! Plaskträtt! Äckelbarn! Jag satte den på buggy idag! Tja-la-la-la-la! Nu vann du kan man säga. Åh, kolla på mig! Titt på mig! Aj som fan, slog jag micken i käften också. Ja, inte vet ni. 51-65. Jag blev grön, du blev röd. Ja. Du blev sosse, jag blev miljöpartist kan man säga. Jag blev brun 7. Brun 7. Gott folk, det här blev en kort liten video idag. Men den var naggande god som de säger i någon serie eller film jag kommer ihåg. Är det ett sorts på Tallinn kanske? Skitsamma. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt som inte blir golfigt utan det blir något annat. Ja, det blir perfekt. Ha det bra! Hej då!